Jag driver just nu det här projektet på Internetstiftelsen, internetkunskap.se. Det är vardaglig digital kompetens för alla över 35. En jättesmal och lätt målgrupp att jobba med. Men innan jag berättar mer om det och hur vi har tänkt kring det så vill jag börja i den här visionen. Det här är Internetstiftelsens vision och den är att alla i Sverige vill, vågar och kan använda internet. Och det är den visionen som jag för med mig och som väldigt många på Internetstiftelsen har med sig i ryggen när vi gör olika projekt. För vi gör ganska många olika projekt som ni såg på introfilmen innan keynoten i morse. Vi hörde precis Pamela berätta om att det finns ett behov av digital källkritik. Endast 50% i svenskarna och internet anger att de kan avgöra om information är sann eller falsk på nätet. Och det är väldigt få som har fått utbildning i digital källkritik som är över 35. Hon sa också att man känner sig digitalt utanför, eller att man kan känna sig digitalt utanför även om man är en internetanvändare. De två grejerna och EUs ramverk för vad en digital medborgare ska kunna på grundnivå har varit de enskilt viktigaste bakgrunderna till internetkunskap.se. Det är där vi började bygga det här projektet. Så vad är internetkunskap då? Jo, det är dels en sajt, och jag kommer in på den andra delen snart. Men sajten samlar lättlästa men ändå fördjupande artiklar inom följande områden. Digital källkritik och vad man ska tänka på innan man delar. För att i svenskarna och internet kunde vi också se att om man är över 55 så tenderar man att dela andras inlägg mer än vad man publicerar eget. Det är inte nödvändigtvis negativt, men kombinationen av att inte kunna anse sig skilja på sant och falskt och också dela andras inlägg väldigt mycket kan bli problematiskt. Så då tog vi med det i det digitala källkritiksavsnittet. Sen har vi också då desinformation. Det pratades väldigt mycket om desinformation inför valet när vi lanserade det här. Vi ville bringa lite klarhet i vad det begreppet betyder och vad nättroll är, hur nättroll jobbar, hur man identifierar dem. Då blev det som en rullande sten, det blev en kedjeeffekt där. Då var vi också tvungna att prata om yttrandefrihet och vad man får säga på nätet. Och då lyckades vi också få in en del om hur man kan tänka kring diskussioner på nätet och hur man alla då på individnivå kan bidra till ett bättre samtalsklimat. Och sen har vi hört väldigt mycket om algoritmer och att all teknik är värdeladdad. Det har vi också då gjort en sektion om i sökkritiksdelen. Varför nås vi av den information vi nås av? Varför får vi de sökresultat vi får? Och så vidare. Och inom kort då, förhoppningsvis redan i slutet på den här veckan eller i början på nästa vecka, så kommer vi gå in på vanliga IT-brott och hur man tänker säkert för att inte då bli lurad på sina bank-ID-koder eller lösenord eller få sina konton hackade eller bli av med pengar helt enkelt. Så det är nästa del och vi kommer fortsätta bygga på den här tills vi tycker att vi liksom på något sätt har gjort EUs digitala ramverk hyfsat fullgott. En viktig sak är att allt det här som vi publicerar är CC-licensierat så att ni får använda det, ni får sprida det och ni får bearbeta det. Så ta det här materialet om ni tycker det är bra och gör någonting bra av det. Det är lite det som är meningen. Den här bilden visade inte Pamela. Men det vi började tänka kring det är hur når vi ut? Att driva trafik till en sajt är inte jättelätt nu för tiden för att alla har sina sociala medier och man har ett väldigt individuellt beteendemönster på nätet. Så konsumtionen ser inte riktigt ut så att man bara kan lägga ut sin webbadress och så går alla dit. Så vi funderade lite på hur vi skulle nå ut då och frågorna vi ställde var finns målgruppen? Var finns de som är över 35? Och om man kollar då på i svenskarna och internet så kunde man se att Facebook är den överlägset vanligaste plattformen för den här målgruppen. Alla googlar. Och sen ska jag också säga att YouTube är något större. Men när vi kollade på vad man gör på YouTube så är det instruktionsfilmer och underhållning.
och vårt material som kanske inte är en service direkt i hur man använder tjänster utan bildning kring de olika tjänsterna och liksom omkring kunskap för att öka medvetandet passade inte riktigt in på YouTube. Så vi valde att optimera artiklarna för Facebook. Och det gjorde vi genom att jobba med rörligt, korta filmer som då komprimerar innehållet i artiklarna. Och sen så jobbade vi väldigt hårt med att sponsra de här inläggen, göra riktade annonser till de målgrupper som vi hade identifierat. Så internetkunskap.se är en sajt, men det är också spridningsmaterial. Spridningsmaterialet är inte till för att leda in på sajten utan för att faktiskt bidra med kunskap där och då, där man konsumerar det. Så att varje liten film som vi gjorde på sociala medier skulle man lära sig någonting av. Och hur gick det då? Resultat och lite lärdomar. Och då kommer vi in på hur vi har mätt. Räckviddsmåttet är ju ganska utskällt för att man inte kan mäta effekt av det, men det säger ändå någonting om det hela. Den räckvidden vi hade på Facebook var 2 miljoner under mars till september 2018. Under tiden lyckades vi dra 86 000 unika besökare till sajten. Lärdomen där är ju att en sajt är bra. Det finns en hemvist, man äger sitt material. Men man måste jobba med fler kanaler. Och man kanske också måste jobba med fler kanaler än Facebook. Man kanske måste jobba med alla kanaler, skulle jag vilja säga. Utifrån målgruppens konsumtionsmönster. För att få ett lite mer kvalitativt mått så mätte vi hur många som ser hälften av filmerna eller mer. Och då såg vi att 20% som har påbörjat att titta på en film har också sett 50% eller mer. Och faktum är att det i absoluta tal blir fler än vad som har besökt sajten. Så lärdomen där vi kunde göra det var att sättet man presenterar det här materialet på i distributionskopien på sociala medier. Men även dramaturgin i innehållet spelar väldigt stor roll. Man pratar väldigt mycket om attention span, alltså hur mycket uppmärksamhet man ger ett visst innehåll. Och det är ganska kort nu för tiden. Så det vi gjorde var att vi försökte placera de viktigaste lärdomarna först. Så har man sett 50% av filmen så ska man ha sett det viktigaste och faktiskt också då ha lärt sig någonting. I övrigt kunde vi se att delningsfrekvensen var 4 delningar på en kommentar. Och det ser vi som ett positivt mått. Där har jag kanske inte någon lärdom, men det var ganska roligt att se att folk verkade uppskatta det här. Så för varje kommentar så fick vi 4 delningar och då blev ju också räckvidden större. Sen tog jag med, bara för att det var lite kul, lite resultat om målgruppen. Mest arga i kommentarsfältet, föga förvånande, män i 55-65 års åldern. Det spelar ingen roll vad man gör. Det är alltid någon som tycker man är marxist-leninist eller vänsterorienterad eller högerextrem. Vad som helst, det är alltid någon som byter fokus. Och det kan vi också då läsa om i trolldelen, att de ofta byter fokus. Så det är ju en medveten strategi. Vi lärde oss också då, eftersom vi fick bäst genomslag i 55-76, att de är väldigt lydiga på sociala medier. När vi skrev, du måste se klart den här filmen innan du delar den, så tittade de klart på filmen. Men de här lärdomarna kommer ju också med ett dilemma. Och det är ju, hur mäter man effekt av det här? Hur kan vi säga att de har lärt sig någonting? Och det håller vi fortfarande på att utforska. Jag kan inte påstå faktiskt att de har lärt sig någonting. Men vi hoppas att vi har gjort ett material som man faktiskt lär sig någonting av. Där tröskeln är så pass låg så att man lär sig någonting av att bara konsumera det. Men om det är någon som har ett svar på den frågan så diskuterar jag gärna det. Och jag är ju här hela dagen. En annan sak som hände var att vi kanske inte har jobbat så himla aktivt med sociala medier innan det här projektet. Och det här var vad som hände. Linjen där markerar när vi började med internetkunskap.se och det är alltså antal likes på Facebook. Och där ser vi en dramatisk ökning. Och där kan jag säga att lärdomen blir att jobba med sociala medier är någonting långsiktigt. Det är ingenting man bara gör,
utan man måste bygga upp en trogen följerskara, man måste underhålla det och man måste tänka längre än det man gör för stunden. Nu har vi en mycket bättre bas att nå ut med nästa del än vad vi hade när vi började. Och så avslutningsvis då kanske den viktigaste lärdomen av allt, och det är timing. Ligger man rätt i tid, vilket vi gjorde, vi började publicera källkritik och desinformationsdelen under valrörelsen, då kan det bli så att man får gå upp tidigt på morgonen och sitta i morgonstudion 2 gånger och så får man flyga till Umeå och äta tillagat ogräs och försöka att inte sätta i halsen. Men tajmingen är ganska viktig om man då letar någon slags räckvidd utanför de digitala kanalerna. Snabbt och kort, det var vad jag ville säga. Kolla gärna in internetkunskap.se och använd det. Det är till för alla.